en stor dag, för idag så släpps rapporten från projektet Glesbygdsidentitet. Vi vill börja med att tacka alla som har varit med i den här studien på ett eller annat sätt. Och framförallt ni ungdomar som har gett er en tid och suttit och snackat med oss om framtidstro och vad vi kan göra här i glesbygden. Projektet valde Frensaskolan som utgångspunkt och mötesplats eftersom det är där som ungdomarna ifrån Torpshammar, Fränsta, Ljungaverk och de kringliggande byarna befinner sig på dagarna. Men vi har även varit på andra ställen under den här studien. Hela började vårterminen 2019. Då började jag, Andrea Eriksson, som ser ut så här i rapporten. Och Thomas Hockey Eriksson som ser ut så här i rapporten. Att hänga med er ungdomar. Och här kommer nu en liten del av vad vi tillsammans fick fram. På den här lilla tiden som glesbygdsidentitetsprojektet har pågått så har det skett en positiv utveckling. Alltså från vårterminen 2019 till vårterminen 2020 så har det skett en utveckling. Och för att förklara det här så har vi gjort en modell som vi kan kalla röd, gul, grön. Där det röda står för saker som ni inte tycker funkar så bra. Gult är sånt som ni vill utveckla. Och det gröna tycker ni är välfungerande. Och det här kan ni unga och vuxna läsa om på sida 6 i rapporten och framåt. Vi hoppas nu att ni tar tillfället i akt och läser igenom den här rapporten. Ja, i alla fall skumma igenom kan man göra. I slutet av den här rapporten så finns det några slutsatser och en att göra-lista. Saker som ni kan tänka på, ni som är unga, föräldrar, vuxna, vi som är bybor, politiker och föreningsaktiva. Så gå in och läs rapporten!